Ja, men jag kan ju börja i alla fall, för tiden går så fort när man har så här roligt. Hej på er! Hej, hur mår ni? Bra, bra. Jag heter Angelica Johansson, jobbar som vd för Granubäckasin. Är det någon av er som har talat om Granubäckasin tidigare? Vad bra, nu blev jag jätteglad. Är det någon som har varit i Granu? Oh, det här ser väldigt bra ut. Ungefär hälften i alla fall. Granubäckasin är ju ett företag som säljer ekologiska naturupplevelser i Granu mestadels. Och vi säljer ju boende, mat och boende, mat och aktiviteter. Vi säljer timmerflottfärder på Umeälven där gästerna kommer och bygger sin egen timmerflotte utav 3,20 långa timmerstockar och timrar ihop dem till en liten kub som man sen knuffar ut i vattnet och åker med på i allt från en vecka till en dag. Och det är ju som en produkt som vi säljer i första hand som en charterprodukt. Vi säljer cykelturer, guidade turer. Vi säljer älgjakt med guide. Och så sen samarbetar vi och återförsäljare egentligen åt flera lokala entreprenörer som säljer guidade turer och hundslädar och liksom sådana aktiviteter också. Sen så har vi ju vårt fina nybyggda ekohotell som blev färdigt invigning den 3 juni i år. Så vi har haft det nu i 3 månader ganska precis. Så det är jätteroligt. Och sen har vi de här fågelnästerna som är stugor i träden. Som är som våra sviter egentligen. Som är de finaste. Och sen så har vi ju vanliga stugor. Vi har en restaurang. På sommaren har vi sommarkafé. Och sen så säljer vi konferenser. Och sen så har vi ju en camping. Så jag fick ju en titel tilldelad på den här föreläsningen. Eller berättelsen som jag skulle ha från camping till destination för, vad var det för? Från camping till mötesplats för europeiska charterresenärer. Så det är ju, vi är ju fortfarande en camping egentligen också, men inte bara. Inte bara. Vi är ju lite extra stolta över de här produkterna som vi har hittat på själva och säljer som charterprodukter. Till exempel våran cykeltur som vi har. Där vi har knutit ihop ett samarbete runt i regionen med flera anläggningar. Då funkar det så att då kommer gästerna hit. De har ju köpt resan i en katalog och beställt den någon gång i mars. Sen kommer de på sommaren. Landar här i Umeå på flygplatsen. Vi hämtar dem därifrån. Skjutsar dem till Scandic Plaza. Där får de cykel. De får en karta. De får en beskrivning. Lite mat och ett hotellrum. Sen sover de över där och äter och så. Och sen så... Nej men titta! Fantastiskt! Tack snälla! Det är ju fantastiskt bra. Vilken service. Här har vi bilder på timmerflottfärderna. Det här är ett gäng från Schweiz som åker jätteglada. Har åkt en hel vecka. Här har vi de här cykelgästerna som jag håller på att berätta om just nu. Här har vi en av de guidade turerna. Och sen är det jakten som vi säljer där också. Men de tar sen nästa dag, de här cykelgästerna, tar de sitt bagage, ställer det i receptionen, lämnar det där, tar sina cyklar, kartan, och så trampar de iväg efter den här beskrivningen. Då cyklar de till Vännäs. Längs Vännäs, det är ju som baksidan de cyklar egentligen där, och då finns det som beskrivning vad man kan se och vad man kan göra på vägen till Vännäs. Sen när de kommer fram dit till hotellet, då står deras bagage där och väntar, och de får mat och de får hotellrum och ha det bra och ta det lugnt. Och sen fortsätter det så i en hel vecka. De åker sen, cyklar där sen från Vännäs till Granu. Och så är det 2 nätter i Granu såklart, eftersom det är vi som har gjort resan. Så då har de en vilodag där. Sen cyklar de till Vindeln, till Vänfors och så tillbaka till Umeå en dag här. Och sen tillbaka med flyget där de kommer ifrån. Så det är ju en sak som vi är lite extra stolta över. Att vi har fått ihop, för det har varit... Det är inte helt lätt att få med andra entreprenörer på det här. Vi kan inte garantera hur många gäster som kommer komma. Första året vi sålde den här så kom det
tre pax, alltså sex personer totalt. Och de tyckte, ja, det var ju lite lite. Men vi sa, vänta bara, det här kommer att bli bättre. Behöver justera lite priser och sådär. Och några har bytts ut och vi har fått lägga till några andra och gjort om turen. För att inte alla vill eller vågar vara med. Nu är det här tredje sommaren vi provar på det här. Och jag måste säga att det blir bara mer och mer. Så det blir ju smart då sen då, när det kommer 10, 12, 24 personer åt gången. Då kan man ju börja tjäna lite pengar på det här. Än när det bara åker en och en hela tiden. Ja, här är våran camping. Bild på fina ekohotellet, våra fågelnästen och lite stuga där. Ja, sommarkaféet, restaurangen, konferenser, lite roliga aktiviteter och sånt. Cyklar, våra gäster. Här har vi några utav de utländska gästerna som kommer. Men vi har ju också mycket gäster från, fortfarande så är ju våran huvud, de flesta som kommer är ju från regionen. Lokala som kommer och äter, älgjägare, bybor som kommer från Vindeln och så. Och konferenser från Umeå nu också. Vi har ju hittills jobbat jättemycket med sommaren och haft det som våran stora årstid. Men nu inför 2014-15 så blir vi för första gången en riktig vinterdestination eftersom vi har vårat hotell och kan erbjuda boende. Och har nu försökt sälja in det här boendet och aktivitetspaket, veckoaktiviteter så de ska ha någonting att göra varje dag, precis som Anders berättade. Att det ska finnas något att göra varje dag. Så nu det blir jättespännande till vintern att se om vi har lyckats med det vi har jobbat med att försöka få till. Men Granebäckasin är ju egentligen, tycker vi själva, ett ganska nystartat bolag. Vi är ju ett aktiebolag och det startades 2008. Men själva historien om Granebäckasin började ju ungefär för 13 år sedan, i början på 2000, då det var ett gäng föräldrar i Granö som tyckte att det var en rysligt dålig idé utav kommunen, Vindelns kommun, att lägga ner skolan i Granö. Så de gjorde en kraftansträngning och motarbetade det här. Samtidigt som en gammal man vid namn Jan-Erik Sjöblom började känna sig gammal och förbrukad. Och han hade under hela sitt liv ägnat det åt att sitt konstnärskap och stoppa upp fåglar och måla tavlor. Och hade då en jättesamling på 1000 fåglar som han ville donera. Och då ledde det här alltihopa till en idé om att man skulle bygga ett jättegalleri, ett hus till de här fåglarna. Så man skulle kunna visa upp de här fina fåglarna som man hade. Men det gick ju kanske inte riktigt som man hade tänkt. Det var 2008 och hösten 2008 en jättebörskris. Och det var ju som man känner kanske inte riktigt rätt läge att gå ut och söka en massa pengar till spännande projekt i Granö. Så då började man istället jobba fram en affärsplan och en varumärkesplattform. Och gjorde det tillsammans med de här föräldrarna. Och idéer hur den här mannen tänkte, den här platsen Granö. Och tillsammans då med en av Sveriges duktigaste reklambyråer så skapade man den här varumärkesplattformen som vad är Granebäckasin och vad står det för. Och det är en varumärkesplattform som gjordes 2008 och det är någonting som vi använder varje dag fortfarande. De värdeorden, vad vi står för, vad det är vi säljer, använder vi alltjämt hela tiden. I alla fall så skrev man också i samband med det en vision för det här. Och det var ju visionen att få visa upp Jan-Eriks livsverk i ett sorts museum. Och att göra Granö till ett unikt och ekologiskt upplevelsecentrum för naturturism och en mötesplats för hela världen. Och att skapa ett starkt nav för entreprenörskap. För
i bygden. För att det här kommer ju från att man jobbade för att inte skulle lägga ner Granö, byn, inlandsbyn. Så allting bygger ju på de här sakerna, och det gör det fortfarande. Och jag tycker att vi har nu kommit en bit på vägen. Vi är ju kanske inte där uppe än, men visionen finns definitivt kvar att göra allt det här. I och med den här varumärkesplattformen som vi gjorde, så konstaterar vi ju ganska snabbt att göra ett turistföretag i Granö, då behöver man rikta sig utomlands till utländska turister, eftersom Västerbotten är ju egentligen själv, i sig själv, en ganska liten marknad. Det kommer ju inte att bli så jättemycket utveckling, och om man skulle göra produkter och efter några år så skulle det ju vara, jo, då har alla som bor här gjort det, så att då tar det liksom slut. Man var ju tvungen att rikta sig, titta utanför och se vad som kan komma in. Plus att det ger ju också mer tillväxt för hela regionen, att det kommer in pengar istället för att det bara är pengar som cirkulerar inne i regionen. Och sen är det ju många som har frågat, men varför Granö? Det är ju mitt i skogen. Finns det inte smartare ställen att göra det här på? Men egentligen så gör det ju inte det. Det är ju helt perfekt. Och Granö är ju ganska centralt i Västerbotten, tycker vi själva. För det är bara en timme från flygplatsen och dit. Det är lätt att transportera folk. Det går bussar förbi varje dag. Tåget stannar bara 20 minuter från Granö. Det kommer ett nattåg direkt från Stockholm. I Lycksele finns också flygplats. I Skellefteå finns en flygplats. Så vi har ganska nära till allt sånt i alla fall. Men samtidigt som vi började ju då att inse att det här huset kunde vi kanske inte bygga på en gång. Men då började vi istället göra aktiviteter för att börja lite underifrån och sen bygga uppåt. Och då började vi ju med visade det sig att campingen i Granö blev ledigt. Vi hade ju ingenting, bara några som satt där hemma och fika, drack kaffe och hittade på idéer. Men då, samtidigt som man började skissa på vilka aktiviteter man skulle kunna göra, så blev då campingen i Granö ledig. Det var ingen som ville arrendera den längre. Det är en camping som har funnits sedan 60-talet. Och 2010 var det, och då var den ganska nedgången. Den hade ägts av föreningar och som hade arrenderat ut den från år till år till olika personer. Och det var ju som ingen som hade lagt ner någon mer pengar än nödvändigt för att klara sommaren där. Men vi tyckte ju att vi hade ju, nu har vi ju boende och så har vi lite aktiviteter som vi kan sälja. Det här blir jättebra. Så vi startar iväg på mässa i Tyskland och säger hej hej, nu är vi på gång. Nu kan vi sälja lite grejer. Och det gick väl si så där. De sa ju att ja, det är bra produkter, men gästerna, de måste ju ha någonstans att äta. De måste ha någonstans att sova. Och det kan inte vara gamla campingstugor med våningssängar. Vi ser ju att ni har köpt nya våningssängar, men nej, det går inte. Och sen att det är olika standard i stugorna. Nej, det går inte heller. Det måste vara lika. Och de tyckte att vi hade bra engagemang och bra idéer och liksom sådär. Men ja. Och så sa de då, det var 2010, så säger de, återkom 2012 så får vi se vad ni har för någonting. Då kanske det kan bli någonting. Ja, där fick vi ju lära oss ganska mycket. Vi fick ju då lära oss att man måste ha jämn standard på boende. Man måste vara minst 1,5 år i förväg för att kunna vara med. Man måste kunna lämna priser tidigt. Och priserna som man sätter måste sen vara för att de ska kunna ta provision på det de säljer sen i sin tur. Man måste ha snygga bilder. Och hemsida och allting ska vara översatta till de språk som finns. Och så vidare och så vidare.
Och vi började då bygga och bygga och renovera och fixa. Och ja, vi håller ju fortfarande på att bygga och bygga och renovera och fixa. Men vi har då i alla fall kommit en ganska bra bit på vägen just nu. Och vi har fått riktigt bra respons på de sakerna som vi har gjort. Och vi har nu varit med i olika kataloger som har sålt våra flottfärdsturer, som säljer våra cykelturer, som säljer aktivitetsveckor. Och nu inför nästa sommar så är vi med i 4 utav de största katalogerna med riktiga paket. Inte bara som något litet tillval på sidan av, utan hela veckor och så. Flera dagar. Lite olika beroende på vad det är för någonting. Det är vandringsresor, flottfärderna och sådana saker. Så nu är vi jättespända på vad som ska hända. Så det blir riktigt, riktigt roligt att se. Men det kräver ju en hel del arbete såklart, och att vi fortsätter och jobbar på och levererar. Jobbar flera år i förväg och tänker och planerar. Och att de här flygen fortsätter att gå. Att Västerbottens turism fortsätter att jobba för att få hit flyg så att det går att ta sig till Västerbotten. Annars är ju allting bortkastat. Då är det ju ingen som orkar komma hit om det tar flera dagar att ta sig hit. Eller att det kostar för mycket pengar att resa hit. Då går det inte. Så det är jätteviktigt. Ja, nu har jag skyndat på lite grann. Visst ligger jag bra i tid? Är det någon som har någon fråga eller vill säga någonting? Eller förtvivlat utropa någonting? Där har vi. Ja. Och sen. Jag heter Karin. Jag undrar om du har någon bild av hotellet? Oh, jag har ju hur mycket bilder som helst, men inte med mig förstås. Det enda som jag har, alltså det är nybyggda. Vi ska se. Det enda jag har med mig nu idag, förutom det, är den här lilla bilden som är inifrån hotellet. Det är vårt ekohotell som vi byggde, och det är ju byggt med ekofiber i väggarna, ingen plast. Det är möbler som är svanenmärkt och liksom små olika gröna märken. Alla stolar i hotellet är begagnade. Det är uppvärmt av bergvärme. Det sitter ett stort element där inne på väggen. Det gör att vi kan ganska lätt skruva ner värmen och fort skruva på det. För ifall det är så att det är någon period där vi inte har lika mycket folk, så kan vi. Och så sen på någon timma så har vi ett bra rum igen, varmt och gott igen. Tack så mycket, Västerbottens läns landsting. Eftersom vi jobbar med hälsofrågor och det finns också personer som har funktionshinder. Då är det väldigt intressant, ni tänker rätta banor, hållbarhet, ekovänliga lösningar. Hur ser det ut också med tillgänglighet? Och då pratar vi inte om den minimala tillgängligheten utan maximala tillgänglighet. Till exempel, vi har väldigt många personer som har medlemskap i Neuroförbund, och någon gång så jobbade jag med personer som hade stora funktionshinder, och då såg man väldigt tydligt att det fanns väldigt lite att välja på. Har ni tänkt på den biten? Just för att kunna nischa ytterligare. Ja, men det är som det ser ut nu, så har vi gjort liksom basic, det man måste göra för att, ja, men det finns ju handikappanpassade vissa rum och sådär. De här fågelnästerna är ju bara så att man kan ta sig in med en mindre rullstol egentligen. Så det är ju någonting som man skulle behöva jobba på mycket, på alla sätt och vis. Absolut. Ja. Varför jag ställer de frågorna, för att det är så att jag fick intryck att turism i Västerbotten fortfarande i lite spädbarnsstadium. Mm. Och det finns tankar på att växa och använda av de där synergierna. Och då är det lika bra att börja tänka på hållbarheten från början. Mm. Och när vi pratar om destinationer, Saxnäsgården också pratar om det här, och sen international och charter resenärer. Där kan vecka klocka ticka, ringa lite grann, för att vi vet ju att det finns en sån
problem i, och det kommer säkert kulturgeografer nämna, den vita mannens reseprivilegier när vi reser utomlands och sliter och slänger, så att säga. Och det är mycket chatter går ut på. Ni får gärna argumentera för och emot. Men att vi tänker även på Sverige, om vi vill växa inom turism, vad blir det för konsekvenser och hur kan vi i förväg bygga rätt nätverk och ta fram rätta lösningar? Tack. Bra att tänka på. Tack så mycket. Jag tror att ganska mycket av imorgondagen kommer att handla om just de frågorna också, så vi kan återkomma till dem. Men vi har en replik från Saxnäsgården, eller en fråga möjligtvis. En replik lite snabbt bara. Jag kan säga att vi har tillgänglighet för personer med funktionsnedsättningar, både hotell och hela anläggning med vandrarhem, pool och allt. Det kan vara kul att veta. Och miljöfrågor, så vet jag att ni jobbar med det. Och vi jobbar också med det. Ja, hela tiden. Vi blev ju, vi sökte till, eller sökte till, ansökte om att få en naturens bästa märkning förra våren och blev sedan antagna, eller fick den i december förra året. Så det är vi ju jättestolta över. Så vi kan märka våra timmerflottfärder med naturens bästa. Och då har de ju granskat hela verksamheten, inte bara den här själva produkten, timmerflottresan, utan det är ju allt som vi gör och kolla om vi är medvetna om de brister vi har. För det är svårt att få allting perfekt, men att man är medveten om, och när man kommer till en situation där man kan välja, då ska man ju välja det som man har möjlighet att välja, men göra ett bra val, såklart. Kan ställa en fråga. Du nämnde tidigare att ni var snabbt ute och tänkte att nu skulle ni kanske få in lite nya marknader. Ja. Och så gjorde ni omläxa och hemläxa. Hur ser det ut nu då inför framtiden? Vart är siktet inställt? Nu är ju siktet först att få vinter. Att kan bli en riktig marknad, att vi kan få en lönsam verksamhet även under vinterhalvåret. För vi började med sommaren och nu har vi fått in lite på hösten och vår, men nu behöver vi vintern också för att få allting hållbart hela året. Hållbart. Och det tänkte jag också på, kastar in massa frågor här. Hur ser det ut ekohotell och hela hållbarhetskonceptet som är så himla mycket, men som kan vara ganska investeringskrävande också. Mm. Har det varit det? Har ni lagt ner väldigt mycket investeringar på just hållbarhetsaspekten? Har ni tagit med det? Var det liksom i beaktande från startet så att ni hade kalkylerat för det? Ja, det var det delvis. När vi kom till och började bygga hotellet så började vi skissa bara på vad kostar ett vanligt hotell. Alltså den här kraven som vi hade. Vad är det? Sen frågade vi också, ja, vad blir det då om man gör ekoversionen utav alltihopa? Och då ser man ju ganska tydligt att det kostar ju så här många procent mer. Och vad blev det då? Det blev ju 10% mer i alla fall för den totala kostnaden. Nästan 20. Så, det kostar. Ja, det kostar.